Vad gör du för något, Patrik? Jag lagar i ett litet märke här bara. Märke? Ja. Aj, aj då. Kanske en postlåda. Det hände ju något förra tävlingen där, så försöka snygga till det lite grann i alla fall. Ja, bra. Någonstans. Ja, om vi hittar det. Ja, ut där kanske. Ja.